Så där, Hej allihopa och stort tack för att jag får komma hit och prata om någonting som jag verkligen brinner för, integritet. Jag har en 20 års forskarkarriär bakom mig och en stor del av den tiden har jag ägnat åt att forska om IT och integritet. Och Framförallt så har jag ägnat mig åt att försöka förstå det här begreppet på ett sådant sätt så att, så att vi kan som ingenjörer, och som utbildare och som förvaltare Göra bättre helt enkelt och ta hänsyn till integritet på ett bättre sätt. Så de här 60 minuterna nu, de erbjuds till er för att ni ska få lite nya perspektiv på det här begreppet, förhoppningsvis, och ta med er dem under dagen när ni pratar mer om moln och målsäkerhet och pratar om ny lagstiftning och så vidare. Så poängen här är att erbjuda lite nya perspektiv och kanske också öppna upp lite grann för reflektion. Så att jag kommer ägna en hel del av de här 60 minuterna till att vrida och vända på integritetsbegreppet och se, kan man tänka på det här på lite olika sätt? Och sen kommer jag också gå in lite grann på molnperspektiven och skolperspektiven och det som, som finns däremellan. Så! Det är långt hela vägen dit upp. Jag brukar gilla att ni ska kunna avbryta och ställa frågor allt eftersom. Jag har en del utrymme kvar för att ställa frågor så även ni som sitter där längst bak och ni som sitter här framme, gör gärna det så får vi se hur pass väl det funkar tidsmässigt. Om inte annat så hoppas jag att vi har kvar några minuter i slutet för frågor också. När man pratar om integritet. När jag började jobba med integritetsfrågor för 20 år sedan, då brukade jag alltid säga att det finns de som säger så här att ja, men jag har ingenting att dölja, så att jag har ingenting att oroa mig för heller. Och Det där har liksom aldrig blivit omodernt att säga därför att det kommer alltid tillbaks hela tiden människor som säger att ja, men integritet är ingenting för mig för jag har ingenting att dölja. Det är inget problem, jag har inga hemligheter. Och pratar man inte om det på det viset då pratar man om det i termer av kränkningar. Att jag kränker någon annans integritet. Och det är nästan som att hemligheter och snusk och sånt som vi vill dölja eller kränkningar, det är det som definierar själva begreppet. Allt annat är på något vis ett undantag. Det är som att integritet inte finns om man inte bryter mot det eller ägnar sig åt snuskigheter. Men hur ser integriteten ut i vardagen för alla oss som kanske inte ägnar dagarna ändå åt att försöka dölja hemligheter och snusk eller som kanske inte blir kränkta varenda sekund? Hur funkar integritet för oss och vad betyder det för oss? Det är det som jag ska försöka fördjupa mig i här. Vad är integritet egentligen? Och varför har vi integritet? Vad tjänar det för syften? Och hur gör vi när vi skapar det som vi i vardagen kallar för integritet? Och sen så, som jag sa, avslutningsvis så kommer jag också in lite grann på kopplingarna till skolan och molnet och öppnar upp för de diskussionerna som kommer senare. Men vad är egentligen integritet? Och Det är nästan omöjligt att prata om det här utan att börja med att försöka definiera det här. Vad är det för någonting? Och Tittar man på det här begreppet så är samtalet om integritet det är ungefär 120 år gammal diskussion som startade med att kongressledamöterna Warren och Brandeis i USA 1897 skrev en artikel som har, har, har blivit vägledande här som heter The right to be let alone. De här personerna utsattes för dåtidens Informationsteknologi i våg, när tryckpressar gjorde det möjligt för tidningar att trycka stora upplagor av tidningar och fotograferingen gjorde det möjligt för, för, för journalister att ta bilder i situationer där man inte kunde göra det tidigare. Och de upprördes grovt över att deras familjemedlemmar och fruar blev fotograferade och uthängda i pressen. Med dagens mått mätt det ganska oskyldiga ordalag, men i alla fall. Så de, de tyckte att det var lagstiftarens uppgift att se till att man värnade rätten att få bli lämnad i fred. Och det här är en rätt som, som återkommer även i modern lagstiftning. Det är ju en rätt enligt Europakommissionen att få bli lämnad i fred. Problemet med det här synsättet är att det här är ingen absolut rättighet. Till skillnad från, från från Freedom of Speech, nu tappar jag ordet på svenska, det var ju pinsamt men ni förstår poängen, så är det här en ganska elastisk rättighet. Det finns alltid undantag. Det är väldigt sällan som man kan peka på en speciell situation och säga att nu finns det ingenting som kan gränsa, kränka min rätt att bli i fred eller få lämna det i fred. Och Det här gör perspektivet svårarbetat. Det här var någonting som Westin och andra började titta på under 50 och 60-talet när, när offentlig administration började använda sig av IT i allt större utsträckning. Och då utökade man det här begreppet, eller förändrade det lite grann till att titta på, ja men det här är integritet. Det handlar nog kanske mer om att man har rätt att få kontrollera utflödet av information. Att jag får kontrollera vilken information som kommer ut från mig och till er och vad ni får göra med den informationen. Så det blev kontrollen som var det centrala. Och tittar man på integritet från det här perspektivet, då handlar det väldigt mycket om att bestämma sig för just den här informationen. Är den känslig eller är den inte? Och i dina händer, vad du gör med den, blir den känslig eller inte? Så man väger och kategoriserar och man klassificerar information på det viset. Och det här kan man säga det är grunden för eh, både de tidiga lagstiftningarna på området med datalagen från 70-talet med OECDs guidelines för privacy som kom ut på 80-talet. Den nuvarande personuppgiftslagen som har sin bas i ett direktiv från 97 men även för den kommande lagstiftningen. Rätten att få kontrollera och styra utflödet av information och vad som händer med den. Så det är ett väldigt centralt begrepp. Men sen kan man också se det på andra sätt. Sociologen Irvin Altman tittade på det från ett socialt perspektiv på 70-talet och definierade integritet som någonting helt annat, som en process snarare. Inte någonting som man kan förutbestämma eh, som, eh, som andra hade tänkt tidigare. Eh, och just det här perspektivet skulle jag vilja fördjupa mig i lite grann. För att personligen så tycker jag att det här är väldigt användbart därför att det hjälper oss att hitta lösningar på integritetsutmaningar om man betraktar integritet på det här viset. Eh, och det kan också hjälpa oss att förstå varför lagstiftning och teknik inte alltid erbjuder bra lösningar på integritetsutmaningar. Eh, så Den här processen som Altman pratade om när det gäller integritet och definierande, den kan illustreras på det här viset. Jag ser den här bilden på ett par personer som sitter på centralstationen. Är det någon som tycker att situationen ser obekväm ut? Jag tror att de flesta här inne kan känna sig rätt bekväma i den här situationen och tycka att det är ganska normalt och inte så märkvärdigt. Men om man klickar fram en bild här och så har två personer försvunnit ifrån den här, då har jag några som skrattar lite grann. En olustig känsla och börjar infinna sig. Och klickar jag fram ett steg till så, så blir det helt, helt tokigt på något vis. Det där ser ju tokigt ut även om de där är kompisar faktiskt. Så blir det knasigt. Och, och det den här visar, att, alltså integritet ifrån ett personal space, en yta som jag värnar. Om man tittar på det från det perspektivet så visar den här att situationen är ju nästan identisk. Det är samma plats, det är samma tid. Det kanske bara skiljer två minuter mellan de här två bilderna. Ändå så reagerar vi så olika på den sista bilden och på den första bilden. Så vad är det som har hänt i den här sessionen? Här? Jo, det som har hänt är att de här personerna de har anpassat sig. De har förhandlat om vad som är integritet baserat på att omständigheterna har förändrats. Det finns mer plats nu och nu är det helt enkelt inte naturligt att sitta så nära varandra längre. Och det här har skett ganska naturligt. Jag tror inte ens att de har tänkt på det om de nu hade agerat som normala människor gör flyttat isär lite grann, utan man gör det eh, Helt naturligt, men man gör det som en del i en förhandling med omgivningen och man gör det dynamiskt hela tiden och det här förändras över tiden. Så från det här perspektivet, att se integritet som en process, då handlar det mer om någonting som är dynamiskt, någonting som är förändligt över tiden. Dels nu, hur förändras det just i den här sekunden, men också dagar, år, eh, epoker, så förändras integritet som begrepp. Eh, det är någonting som är förhandlat, vi förhandlar det här hela tiden. Vad är känslig information just nu, givet situationen? Det är någonting som ständigt pågår. Så på det viset så skapar en mer dynamik i begreppet. Och På det här viset så är det i högsta grad ett väldigt socialt begrepp. Sen brukar jag tycka att det är trevligt också att lyfta fram ett annat alternativt sätt att se på integritet. Och, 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 och man pratar ofta om integritet i hämmande Termer. Man pratar om att man, man, integriteten kränks eller man förlorar integriteten eller man har ingen integritet. Det är någonting som är, som är negativt hämmande och är man integritetsivrare, ja, då ska man helst ha en svart sopsäck över huvudet och gå och gömma sig någonstans. Det är ungefär så man framställs om man, om man värnar om integriteten. Då. Men, men jag vill mena att integritet också är ett ganska kreativt verktyg. Och, och då kan man likna det vid, vid den här bilden. Om man tänker sig om man tänker sig det här marmorblocket som fanns innan den här konstnären började mejsla ut ansiktet där. Om man tänker att det är hela jag, det är hel, hela min person, allt vad jag innehåller. Och, och, och då finns det där ansiktet i det blocket hela tiden. Det, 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 liksom, det, det fanns där från början när stenen skapades. Och, och vad konstnären gör är att han tar bort det som skimmer, just det där ansiktet. Och Det betyder inte att det är som han hugger bort här, att det är något fel på det, att det är dålig granit eller marmor eller att det är snuskigt eller hemligt eller så. Utan det är bara det att det skymmer sikten för det som han vill visa. Och på samma sätt så, så anpassar vi oss i varje situation till att framhäva det som är viktigt i stunden för det syfte som jag gör just nu. Uh, så, så att, att välja bort saker och ting, det kan man göra av andra skäl än enbart att det är fel på det. Man kan också göra det därför att man vill framhäva andra sidor. Och så arbetar vi människor precis hela tiden. Um, om ni kunde läsa mig som en öppen bok och se allting om mig och om det var standard, då skulle världen snabbt bli ganska tråkig för jag skulle inte ha någon förmåga att variera vem jag är i olika situationer. Det skulle bli lite platt och tråkigt alltihopa. Utan det här är någonting som vi använder oss av som ett kreativt verktyg för att förverkliga oss själva. Och det är ett roligare sätt, tycker jag, att betrakta integritet på. Då, då handlar det inte bara om att gömma sig för att man gör någonting fel. Då. Så, Nu har jag erbjudit fyra olika sätt att beskriva vad integritet är. Rätten att få vara lämnad i fred, rätten att få kontrollera information som strömmar in och ut ifrån mig, integritet som en social process eller som ett kreativt verktyg. Men varför, varför gör vi det här egentligen? då? Tittar man på offentlig debatt eller hur vi pratar om det i vardagligt tal, då är det som jag sagt tidigare, då handlar det väldigt stor utsträckning om att undvika hemligheter eller att undvika pinsamheter. Men det här gör det knepigt om man ska väga integritet mot andra värden. Övervakning till exempel, jag kommer tillbaka till det lite sen också, men övervakning är ett sådant sånt begrepp som man ofta ska väga. Ska vi ha övervakning eller ska vi ha integritet? Det är svårt. Då pratar man bara om integritet då som som, som värdet i att dölja pinsamheter. Då blir det liksom knepigt att få till en bra vågskål. Där. Så att, är det verkligen bara det eh, som det är till för? Och såklart är att det är inte riktigt så, utan det finns ganska många olika funktioner som integritet tjänar. Eh, och på den här bilden så kan ni se några utav dem. Eh, säkerhet är ett sånt traditionellt eh, mål för integritet. Eh, det finns ett värde i att kunna styra vilken information jag lämnar ifrån mig eh, av säkerhetsskäl. Eh, Pleaserobme.com är en sajt som har funnits uppe i, ja, i flera år nu som samlar på sig information från sociala medier och erbjuder till tjuvar som vill göra inbrott. Eh, mest på ett skämt eh, för att illustrera att vi läcker information om oss själva och att den kan användas av andra för skadliga eh, effekter. Eh, så säkerhet är helt klart en, eh, ett, ett mål där integritet tjänar ett viktigt syfte. Demokrati är en annan sån grundpelare där integritet kliver fram som en jätteviktig beståndsdel. Det är så viktigt så att vi har en separat lag för att, att värna om om, om, röst, eh, om rätten till att hålla vår röst hemlig. Och vi har till och med designat sådana här fina eh, bås där vi ska rösta och, och, och bestämt att ingen annan får vara närvarande samtidigt därför att det är så viktigt att vi har möjlighet att, att nära och... Våra politiska idéer i lugn och ro utan otillbörlig påverkan från andra. Så viktigt är det. Så demokrati och att kunna, att kunna vara med sig själv i sin politiska övertygelse är en superviktig del i integriteten. Det finansiella systemet skulle inte fungera i alla fall inte det kapitalistiska systemet, utan integritet. Det är som en, en grundläggande förutsättning att, att jag vet, och bara jag vet, hur mycket pengar jag har i min plånbok och vad jag har för intentioner när jag kliver in och ska göra en affär. Och det gäller i massa situationer. För privatpersoner när man köper lägenheter eller prutar på bilar eller, eller i större affärstransaktioner också så är möjligheten att få bestämma någonstans vad som är mitt och vad som är min information och vad som är er andras information en superviktig komponent. Um, Möjligheten att kunna skapa sig själv, att kunna bygga sin identitet pratade jag om, att ha det här som ett kreativt verktyg. Och det här är inte bara någonting som man har därför att man tycker att det är coolt och ball att kunna bestämma i varje givet ögonblick hur man ser ut, utan det är också väldigt viktigt för vårt eget välbefinnande att kunna styra över sin egen identitet och ha någon form av kontroll eller något handlingsutrymme kopplat till det. Goffman eh, var en forskare som under 50 och 60-talet gjorde ganska otäcka studier på människor där man berövade människor alla verktyg som vi använder för att bygga och framhäva vår egen identitet. Och det visar sig ju rätt snabbt att folk mår jättedåligt i en sån situation. Så möjligheten att kunna vara med och bestämma över hur, hur man är och hur man framstår är superviktig. Sociala relationer, ytterligare en sån här sån stor finess med personlig integritet. Um, nu finns det ju flera situationer nyligen när, när människor har agerat olika i olika situationer och efteråt försökt eh, försvara eh, oförrätter eller, eller fula uttalanden med att det här var ju bara lockroom talk eller var, webbkamera var ju inte på så. Men, men alldeles oavsett att och, och gå in liksom i den debatten så tror jag att de flesta här inne känner igen sig i att, att vi som människor, vi är olika inför olika människor beroende på vilken situation vi befinner oss i. Jag tror att många av er har varit med om en situation när man har under många år arbetat med en arbetskamrat och sedan helt plötsligt träffar den personen i en familjesituation och så upptäcker att personerna funkar lite olika, de har ett annat uttryck i rösten eller de pratar med en på ett lite annat sätt. Och det finns en viktig funktion i att man kan vara olika i olika situationer därför att olika typer av sociala möten kräver olika saker av mig och då måste jag också kunna reglera det. Jätteviktig komponent. Och sen avslutningsvis, så finns det ju ett behov av att också kunna få vara i fred. Åtminstone då och då. Det är ingen absolut rättighet men det är definitivt ett värde i integritet. Så Det här begreppet rymmer otroligt många olika funktioner och man behöver egentligen inte prata om snuskigheter, hemligheter och olagligheter överhuvudtaget för att motivera existensen av det och vikten utav det. utan Det finns ganska mycket att häva ur utan att bara grotta ner sig i den typen utav argument. Och Det tycker jag är en viktig sak att, att ta med sig. Hur gör vi då för att skapa den här integriteten? Tittar man på hur Irwin Altman pratade om det så, så, så tänkte han på det som att vi, vi har inte en integritet, det är liksom inget objekt som vi får, utan det här är någonting som vi faktiskt skapar och bygger och arbetar på hela tiden. Det är den här processen. Då. Så Vad har vi för mekanismer för att åstadkomma det här? Fysiska Objekt är en sån jätteviktig komponent som vi använder oss av. Vi stänger dörren om oss när vi kommer hem eller när vi går på toaletten. Vi har fönster och väggar. Vi använder oss av kläder för att skyla våra kroppar. Så det här är en sån bas, ett basobjekt som vi använder för att skapa integriteten i våra liv. Men sen kompletteras det här med ett antal andra saker. Kroppsspråk till exempel, det är en jätteviktig komponent i hur vi upplever oss själva och hur vi skapar integriteten gentemot andra människor. Den här bilden visar en situation där det här kanske inte funkar riktigt. Det här är Lyndon Johnson som, som ger en stackars man The Johnson Treatment en utskällning. Man kan inte se hur, hur, hur hans bakaryggande där inte riktigt fungerar. på den där sätt. Men i de allra flesta situationer så funkar det här ganska bra. Vi är rätt bra på att läsa av varandra och förstå vad det betyder i, i termer av vad den personen vill eller inte vill. Um, och Det där märker man inte minst när det inte fungerar, hur viktigt det här uh, kroppsspråket är för att sätta gränsen för vad som är okej okay just nu och inte okej. Okay. Um, det här är ju såklart en del i, uh, i sociala normer uh, som är som mjuka regelverk för hur vi människor uh, fungerar. Uh, man pratar väldigt mycket om, om lagstiftning som är ytterligare en sån här viktig komponent, men om man pratar om sociala normer så tänker man inte alltid på hur otroligt mycket vi använder oss av det för att reglera vår omgivning i skillnad mot de faktiska juridiska regleringarna. Om man tänker sig en tunnelbanesituation till exempel så står det alla fritt att titta precis överallt. Men man märker ganska snabbt om en människa tittar på en annan människa på vad man tycker är ett otillbörligt sätt. Det finns liksom ingenting som förhindrar att man sänker blicken för långt ner eller att man stirrar för länge på någon. Utan vi har utvecklat under ganska många år normer för vad som är okej okay när det gäller hur man tittar på varandra. Det är ett hyfsat självreglerande system och, och bryter man för mycket mot de här då kommer ju de sociala relationerna att ta skada av det. Så ett hyfsat väl fungerande system eh, och någonting som vi använder oss av precis hela tiden till skillnad från lagstiftningen. Um, så här har ni fyra me mekanismer som vi hela tiden använder oss av. Eh, vissa oftare och andra lite mindre ofta, som lagstiftning till exempel. Eh, och Det är ju inte så att det här är antingen eller. Vi använder oss bara av fysiska objekt eller bara av sociala normer eller kroppsspråk. Eller vad det, kan vara. Utan det är lite av varje hela tiden och vi plockar och ger eh, utav de här. Och förlust av det ena kan lätt kompensera för det andra. Eh, och där är vi ganska flexibla och dynamiska. Och det där är viktigt att tänka på när man, när man funderar över hur ny teknik eller nya processer eller metoder påverkar den personliga integriteten. Att det är inte alltid som man först tänker sig givet en, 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 en kränkning i en specifik situation kommer att bli det därför att man kanske tar över och gör på ett annat sätt. Och det där är inte minst viktigt när man tänker på vad IT och hur IT påverkar integriteten. Vanligt Även det fortfarande att man säger att ja, men ungdomar idag, de har väl ändå ingen integritet. Det ser man ju vad de skriver om på Facebook och hur de använder Snapchat. Och. Integritet är ett omodernt begrepp, det ser man på ungdomarna. Det kommer inte att vara betydelsefullt överhuvudtaget. Och där, där finns det många som har studerat det här och, och det är rätt tydligt att, att det där är helt fel. Ungdomar har precis lika stort behov av integritet eh, som man alltid har haft. Det är bara det att det fungerar annorlunda. Mekanismerna som används eh, är annorlunda. Um, Dana Boyd heter den forskare på Microsoft som har, har gjort ett par intressanta sådana studier. Och hon pratar väldigt mycket om begreppet ”agency” eller, eller handlingsutrymme, att, att det är handlingsutrymmet som är det viktigaste. Uh, handlingsutrymme får man av att man har många olika mekanismer för att skapa integritet. Uh, och är det så att vi förlorar en mekanism då börjar vi kompensera med en annan. Och det här är ett sådant exempel. Det är ett otroligt knepigt ord. Uh, det är ett exempel på stega, ”steganography” uh, som handlar om alltså att man kan gömma sig i fullt synlig tillstånd. Det här är en tweet som ni alla kan läsa och förstå vad den säger, är jag övertygad om men den, den är uppbyggd av alternativa tecken så att den är helt oläslig för en maskin. Så att om man skulle titta på den här från ett maskinellt perspektiv fattar man ingenting, men ni förstår alldeles utmärkt vad det är. Och det här är ett jättebra exempel på hur ungdomar använder sig eller skapar sin integritet i sociala medier. Man skriver saker och ting ganska öppet. Men man ser till att man skriver det på ett sådant sätt så att bara de som tar emot informationen faktiskt kan tolka dess innebörd. Det finns ett jätteintressant exempel från Dana Boyds studie där hon hade följt en ung kvinna i en ganska lång tid. Och hon kunde se att hon, hon var, hennes mamma var på henne väldigt mycket och var orolig för att hon inte mådde bra. och Sen så hade hennes pojkvän gjort slut och det där mådde hon jättedåligt av. Och då ville hon dela med sig på, på sociala medier om det här och få sympati såklart. Nu var hennes mamma också en kompis till henne på Facebook så att hon kunde inte bara skriva oj, ”Oj, jag är helt förstörd för min pojkvän har gjort slut” för då skulle hon bli jättenervös. Utan då, då hänvisade hon, att hon, hon postade en länk till Life of Brian, uh, Always look on the bright side of life, uh, som de flesta av er misstänker känner igen. Och, och det, och det är en intressant uh, koppling därför att mamman läste ju det här och tänkte att ”Oj, hon är jätteglad. Medan alla hennes kompisar liksom såg henne stå på korset där, när Jesus korsfästs i, i filmen. Och De förstod den rätta innebörden av det, det vill säga att hon mådde jättedåligt och var helt under isen. Den typen av mekanismer plockar vi upp och använder oss av. Så att det är inte helt kört bara för att en dörr stängs. Det finns ofta många andra. När alla dörrar stängs, då blir det riktigt jobbigt. Så, integritet. För att sammanfatta den här delen då. Det är ett extremt mångfacetterat begrepp. Det är helt omöjligt att beskriva eh, kortfattat och från ett enda perspektiv. Det är också någonting som är ständigt närvarande. Det är inte bara närvarande när vi vill dölja hemligheter. Eh, det är någonting som förändras över tiden. Eh, jag menar att grundbegreppet är ganska beständigt. Många menar att integritet är någonting som har uppfunnits nu med den moderna tekniken. Men, men tittar man tillbaka på antropologiska studier från långt tillbaka och på de gamla romarna så alltså integritet är integritet någonting som vi alltid har haft med oss men det har sett väldigt olika ut och vi har inte alltid pratat om det så aktivt som vi gör nu. Så det är föränderligt men det är beständigt ändå. Det är någonting som är förhandlat. Vi diskuterar de här mekanismerna hela tiden och kommer överens om hur saker och ting ska vara. Och Det är i högsta grad en social komponent och en väldigt viktig del i våra sociala liv. Så så funkar integritet. Det är ett roligt och intressant begrepp men det är också ganska utmanande för om man måste jobba med det här då blir det väldigt ja men om si eller om så. Det är aldrig så här pang, så här ska det vara. Det tycker jag är kul men det ställer ju till det också. Och Sen kommer IT. Och Då blir allting annorlunda. För De flesta exempel som jag har gett er nu de har ju kommit ifrån den fysiska verkligheten som, som vi befinner oss i, där vi har väggar, och fönster och dörrar och stänga och vi har kläder på kroppen och så vidare. Men med IT så får vi ju, kan vi hantera information helt oberoende av räckvidd, och avstånd och närhet till varandra. Det är helt oväsentligt idag, vilket är fantastiskt, men också utmanande. Det är extremt lätt att må, nå många. Alltså den möjligheten vi har att idag nå miljontals, till och med miljarder människor med ett knapptryck. Tänk vilken maktposition det hade varit bara på 70-talet. till exempel. hur mycket pengar man satsade på att få den förmågan. Den har vi alla i det här rummet idag. Det är en enorm förändring. Vi kan lagra och vi kan kopiera information helt obegränsat. Det finns ingen praktisk begränsning i hur vi kan hålla på. Och vi pratar om fullständigt enorma volymer av information, mycket större än vi någonsin kan förstå. Och allt det här det skapar stora utmaningar i transparens, så som vi är vana att se den. Vi är vana att stå i ett rum så här som jag gör nu inför en publik på ungefär 200 personer och jag ser att ni ser mig, jag vet att det är en kamera här borta som filmar mig och att det sänds ut. Jag förstår vilket situation jag befinner mig i. Men i den här nya IT-världen där alla de här sakerna finns med obegränsad räckvidd och lätt att nå många och så, så har vi inte samma omedelbara förståelse för vilket rum vi befinner oss i. Det är många som pratar om att det finns en, en, en verklighet och sen så finns det cyberrymden som någonting annat. En del pratar om ”away from keyboard” och säger att det är en annan typ av verklighet. Jag, jag tycker att det är bättre att prata om fysiska och digitala rum. Vi har de fysiska rummen som vi alltid har varit vana att befinna oss i och sen har vi de här nya digitala rummen som vi har blivit invånare av på senare tid, nästan alla utav oss. Båda två rymmer en och samma verklighet, ibland samtidigt, allt mer ofta precis samtidigt. Ganska många av er använder Facebook samtidigt som jag står och pratar nu till exempel, vilket är exempel på att vi överlagrar det fysiska rummet med det digitala. Um, så det är en verklighet med olika typer av rum och de här rummen de har helt olika naturlagar för att kontrollera saker som informationsutbyte till exempel. Uh, och Det är där i skillnaden ligger, inte i det fundamentala med integritet eller det fundamentala med skyddsbehov eller så, utan att de här olika rummen de fungerar olika. Um, så det här är en, en, en stor utmaning i att förstå hur rummen fungerar, både för oss som bygger teknik och som, in, och som implementerar det och ser till att folk använder det, men också för användarna själva. Sen är det ofta så att jag får synpunkter om att ja, men det här handlar ju inte om tekniken egentligen, utan det är ju användandet som är, är själva grejen. Integritet är inget problem i koppling till teknik om man bara ser till att använda den på rätt sätt. Ungefär som att säga att en pistol är inte är dödlig, det är ju avlossandet av skottet som är det som kan vara skadligt. Då. Men här vill jag bara understryka att teknik inte är neutral. Beroende på hur vi utformar teknik så får den de facto olika typer av konsekvenser. Det här är en bild från en av broarna till Long Island och den är ritad av Robert Moses som var stadsplanerare, en väldigt tongivande stadsplanerare i New York, Uh, området uh, i mitten av 1900-talet, före kriget och efter andra världskriget. Och han var en, en uh, äkta rasist. Och det är inte just den här bron, men det är i förlängningen av den här bron så finns det ett par viadukter. Uh, och, uh, han designade dem medvetet, sägs det, så att bussar inte skulle kunna köra under dem uh, för att hämma tillträdet till Long Island och de här fina stränderna uh, för människor som åkte buss eller som var hänvisade till att köra buss som i, i första hand var afroamerikaner under den här tiden. Ett klockrent exempel på att teknik också är makt och hur vi använder oss av teknik påverkar människor i väldigt stor utsträckning i vardagen. Och det här är precis lika sant när det gäller IT. Det finns mängder av saker som vi introducerar på skolor, i kollektivtrafik med nya typer av biljettsystem, teknik i våra hem och så vidare som fungerar som ett socialt filter som sorterar åt höger och vänster, ni som är med och ni som inte är med. Och Så där kommer det alltid vara, det kan vi inte komma ifrån. Teknik är också makt. Men det är viktigt att komma ihåg att man måste också se effekter av det man introducerar. Så att... Man kan inte gömma sig bakom föreställningen att teknik är neutral på något sätt utan man måste också våga ta ansvar för det, det man gör i de sammanhangen. Och då kommer man automatiskt in på ytterligare ett begrepp här som alltid dyker upp när man pratar. Hoppsan, jag gick fort. Nu fick ni en liten teaser här på vad som kommer. Jag förstör hela dramatiken kring det här. Övervakning för att göra processen kort. Um, ganska ofta så pratar man om det som att ska vi ha övervakning eller ska vi ha integritet? Uh, och IT är någonting som hela tiden påverkar det här, det är någon övervakningspryl. Då. Men det känns som att man kan välja mellan integritet eller övervakning, eller IT eller övervakning och så vidare. Um, det finns en stor teoretisk uh, forskningsgemenskap som heter Surveillance Theory. Uh, och, och den här forskaren David Lyon har, har beskrivit vad övervakning är för att kunna arbeta med det här på samma sätt som jag gillar att beskriva integritet, så, så beskriver han övervakning som ”the focused systematic and routine attention to personal details for the purpose of influence, management, protection or direction”. Um, och om man tänker på det här definitionen utav, uh, av övervakning så, så är den extremt bred och rymmer väldigt många olika saker. Och, och Titta på det här från ett IT-perspektiv så, så kan vi snabbt dra ett antal slutsatser. Uh, och den första här det är att, att det här, den här första biten utav det här, det fokuserade systematiska och rutinmässiga uh, fokuset på någonting. Ja, men det är någonting som IT och internet är helt fantastiskt på. IT excellerar när det gäller de här sakerna. Det här är själva kärnan i vad IT är. Fokusera rutinmässigt, repetitivt. Och när det då handlar om, om de här personliga detaljerna som övervakningen är sätt att påverka, så handlar det inte så mycket om, om hur eller, eller, eller om man har fokus på det, utan snarare på vad. Vilken typ av personliga detaljer är det vi hanterar? Om man fortsätter att titta på den här så kommer man in till att det är någon sorts påverkan som ska komma ut ur den här systematiska Uh, uppmärksamheten som kommer. Då handlar det om vilken sorts påverkan är vi ute efter uh, att, att skapa med det här systemet. Och sen avslutningsvis här, uh, vad är det för typ av uh, hantering som vi underlättar? Uh, är det ett skattesystem till exempel? Vi övervakar folks löner i Sverige för att vi ska kunna bestämma hur mycket skatt man ska betala. Ja, men då är det den typen av management som man är ute efter eller vilken riktning, om det är det det handlar om. Så tittar man på övervakning från det här perspektivet så handlar det inte så mycket om om IT är övervakning eller inte. Därför att i princip all IT-användning som vi använder är en form av övervakning. Frågan som är viktig att ställa kokar ihop till de här frågorna som beskriver om den är acceptabel eller inte. Om vi har bestämt oss för vilka som ska påverkas, vilken, vilka personliga uppgifter är det vi hanterar eller inte. Och Då blir det inte längre en fråga om vi ska ha integritet eller övervakning. Övervakning har vi. Frågan är hur viktig är integriteten i relation till frågorna som vi besvarar? Och Då blir också de här typerna av frågor helt plötsligt relevanta. Vem är det egentligen som övervakar vem i just det här systemet? Och vem är det som har någonting att säga till om i relation till övervakningssystemet? För allt vi gör med IT är mer eller mindre övervakning. Um. Ungefär så. så. Då lämnar jag i princip själva integritetsbegreppet. Övervakning och makt och flexibel syn på det här begreppet. Och så kommer vi in på själva molnet då, och skolan. Nu kommer ni få höra mycket mer om molnet av Anders alldeles strax. Men bara kort. Vad är det här molnet då för att kunna fördjupa sig lite grann i det här? Så här står det på Wikipedia. Datormål, även kallat molntjänster eller molnet, är IT-tjänster som tillhandahålls över internet, i synnerhet funktioner som traditionellt sköts på egna datorer men genom molnet sköts av någon annan. Det kan till exempel handla om tillämpningsprogram, serverprogram eller lagring av data. En, en, en kort och koncis beskrivning av molnet, det vill säga datorer som sköts av någon annan än en själv, datorprogram som sköts av någon annan. Och den första frågan som man kan ställa sig i relation till det jag just har pratat om är innebär molnet större integritetsrisker än annars? Och på ett sätt så är svaret på den frågan absolut ja. Den lagstiftning vi har, personuppgiftslagen, den utgår ifrån att integritet får vi genom att ha kontroll över situationen, kontroll över informationen, kontroll över vem som samlar in information, och vad de gör med den informationen, rätt att dra tillbaka informationen och så vidare. Och med molnet så kommer den kontrollen längre bort ifrån oss själva. Och eftersom teknik och IT också är makt så, så förlorar vi i någon mån kontrollen över den makt som har inflytande över oss. Så på ett sätt, absolut, integriteten är mer utmanande i en sån här situation. Men på ett sätt så är det inte alls säkert, för i de allra flesta molnsituationer så den som tillhandahåller molnet har också betydligt större resurser att värna en god it-säkerhet. Det gäller inte i alla situationer, men i väldigt, väldigt många situationer. It-säkerhet är en väldigt viktig komponent i att försäkra sig om att integriteten är opåverkad. Så i många situationer när man går upp till molnet så får man faktiskt en bättre IT-säkerhet än man har haft innan. Och därmed så kanske risken för till exempel förlust av data är mycket mindre. Det här handlar helt enkelt om att man måste göra bedömningar från fall till fall och väga för och nackdelar. Förlorad kontroll jämfört med bättre säkerhet eller vad det nu kan vara för någonting. Men det som är väldigt viktigt i det här det är att ha ett nollvärde att utgå ifrån. Om man ska göra ett val, ska jag lägga över en viss tjänst eller en viss tillämpning i en molntjänst? Vad är det jag utgår ifrån idag och hur ser det ut där? Är det samma typ av data som man hanterar? Hur ser min säkerhet ut givet den installationen jag har idag eller den jag hade tänkt mig som ett alternativ? Och här blir det väldigt viktigt att fundera över vilka parametrar är det man ska väga in i den här bedömningen och hur följer man upp det? Det är extremt sällsynt med rena molntjänster. Eller extremt sällsynt. Det är alla tillfällen när man använder molntjänster är inte en ren molntjänst, att man tar kontakt med en molnleverantör som levererar en tjänst direkt till mig. Utan det kan ju mycket väl vara så att jag köper en viss funktionalitet av en tillverkare som använder en molntjänst i sin tur och som i sin tur använder en annan molntjänst. Det här gör att saker och ting är svåra att överblicka. Bedömningen blir mer utmanande av det här skälet. Och Sen är det också så, vilket försvårar ytterligare, att lagstiftningen som den ser ut den saknar tydliga krav på eh, säkerhet till exempel, eller på den infrastrukturen som ska hantera information. Eh, det står inte att man ska använda sig av ett visst protokoll eller en viss standard i lagstiftningen, utan det här måste man bedöma från fall till fall och det här kräver eh, kompetens och det kräver att man tänker efter. Så, hur ser det ut i skolan då? Och molnet och personuppgiftslagen? Och det här kommer ni också fördjupa er i under dagen men jag vill ändå öppna den här diskussionen och peka på några fundamentala beståndsdelar i det här. Och tittar man då på skolan så är skolan ytterst ansvarig för information som man samlar på sig om enskilda individer. Det spelar ingen roll hur man samlar på sig den här informationen. Och det spelar ingen roll om vilken information det är. Skolan är ansvarig för hur man hanterar den informationen. Um, och I lagstiftningen som den ser ut idag så är det förbjudet att behandla det man säger är känsliga personuppgifter. Uh, och där är lagen ganska tydlig om vilka uppgiftskategorier det här är. Men för skolan så, så finns det ett par saker som man inte får hantera. Till exempel personliga åsikter, religiösa eller filosofiska övertygelse eller hälsoinformation. Men det gör man ju ändå. Um, och då finns det ett antal undantag från det förbudet. Men grundregeln är att man får inte göra det här. Och om man då använder sig av de här undantagen, om man har möjlighet att göra det, då följer också högre krav på att man har en god IT-säkerhet. När man arbetar med den här typen av system, när man köper en molntjänst eller överhuvudtaget använder sig av informationsteknologi så finns det ett par saker som är, som är centrala. En sak är ändamålsbeskrivning. Man måste ha klart för sig själv vad man ska samla in för typ av information och vad man ska använda den till. Och det ska inte bara vara som en god magkänsla som man har utan det här måste man göra väldigt specifikt och teckna ner exakt vad det handlar om. Och man har också en plikt att informera de som påverkas av det här om den insamlingen. Det är en skyldighet man har att se till att de som man samlar in information om vet om det. Och I många situationer så, så har man också krav på sig att skaffa ett medgivande ifrån de man samlar in information ifrån. I en sån här situation så är sammanhanget avgörande. Och det här ställer till ytterligare utmaningar. Det går inte att titta på en situation i en kommun och säga att här har man valt att lösa eh, sin mållösning på det här viset och sedan bara planka den rakt av och ta med sig in i sin egen kommun eller sin egen skola. Därför att bedömningen varierar beroende på hur förutsättningarna ser ut i just den platsen. Så sammanhanget är avgörande för hur man kommer att bedöma hela den här situationen i slutändan. Så att alla måste vara i princip lika grundliga varje gång man gör någonting åt det här hållet. Och när vi pratar om ansvar så ligger alltid ansvaret hos skolans huvudman och i kommunernas fall så handlar det oftast om, om en nämnd där det finns en, en, en nämnd och en ordförande som är ytterst ansvarig i, i enskilda, förskolor, eller enskilda skolor. Så, privata skolor så, så handlar det om en styrelse och en ordförande som har ansvaret. Men det finns en möjlighet här att utse personuppgiftsombud som stöttar i själva hanteringen. Men ansvaret det går inte att delegera. Så ansvaret är tydligt utpekat. Och, och det här är liksom avslutningsvis då, om man använder sig av måltjänster så förlorar man inte det här ansvaret eller de här sakerna, eh, utan man måste se till, man är skyldig att se till att de man anlitar för att hantera den här typen av information eh, lever upp till samma regler, samma krav, samma ändamål, samma informationsplikt som man själv eh, gör i första ledet. Och då gör man det formellt genom att man tecknar ett biträdesavtal med den här leverantören. Så, så i, i grund och botten så är situationen med en molntjänst eh, ganska lik den som man har om man inte använder sig av molntjänsten. Man har krav på sig att, en, att teckna ner en ändamålsbeskrivning eh, och, och en informationsplikt och så vidare. Men det blir tydligare eh, när man använder sig av en molntjänst därför att man måste eh, formellt lämna över det ansvaret till någon annan. Eh, och sen några exempel då från hur det ser ut. Nu är ni specialintresserade av skolan och målen, så jag misstänker att ni alla har följt de här diskussionerna under ganska lång tid. Men, men, men två stycken stora målnämnare som har seglat upp i, i Microsoft och Google som båda två har erbjudit kostnadsfria produkter till just skolan. Och där har det varit en ganska lång följetong av implementationer i vissa kommuner där Datainspektionen har, har haft åsikter på huruvida det här har varit rätt eller fel och sen så har man justerat Uh, de här upphandlingarna uh, allt eftersom. Då. Och, och, och nu är vi i en situation där, där både Microsoft och Google uh, har fått, uh, uh, har fått uh, tillämpningen av deras teknologi prövad i, i olika kommuner och där man till slut har kommit fram till att ja, det här stämmer överens med uh, personuppgiftslagen. Det är okej okay att köra på det här viset. Och, och det har varit många turer och det är jätte, jättemånga juristtimmar som har gått åt till att få det här på plats. Enastående många juristtimmar faktiskt. Och, och, och det som har varit centralt i, i de här diskussionerna, det har, det har handlat om de här sakerna jag pratade om. Hur ser ändamålsbeskrivningen ut? Vilken information är det man samlar in och vad är det man använder den till? Från början så ville målföretagen använda den till lite av varje. Bland annat att lära sig språk, till exempel, vilket de gör rutinmässigt med all interaktion de har. Det är ju jättebra eftersom vi är ett sånt litet språk i Sverige. Så det är bra att man har mycket material att arbeta på. Men det kanske inte är helt okej okay för en skola att låta ett företag använda sig av interaktionen för att lära sig mer om svenska. Informationsplikten, hur förmedlar man till elever vad det är som försiggår och vem det är som kommer att hantera informationen och så vidare. Var lagras den här informationen? För stora globala företag så vill man helst att den ska kunna lagras precis överallt. Eh, och det här har varit en stöttesten att, att kunna begränsa det och säga att ja, men vi vill bara att den här informationen lagras eh, där EU-direktivet har betydelse. Eh, så det har varit en jätteviktig bit. Och hur ser det ut med underleverantörer? Alla stora leverantörer har underleverantörer. Då blir det underbiträdesavtal för att fortfarande så ligger ansvaret hos skolan och det måste följa tydligt hela vägen ner till sista ansvarig eller sista utförare där. När jag tar den här informationen bort? Det är hyfsat enkelt att sitta på sin egen dator och trycka på delete och ta bort information. Det är inte jättelätt, men det, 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 man kan få en känsla för att det går i alla fall. I den här typen av enorma molnlösningar så är det i princip omöjligt att säkert säga att nu är informationen borta. Så tiderna som informationen kan finnas kvar kan vara ganska långa, ibland flera år innan man garanterar att nu finns ingenting kvar av det som jag för två år sedan sa att jag ville ta bort. Um, och till det här så krävs det en, en, en jättemängd av olika typer av checklistor och policydokument som beskriver vilken typ av information det är och hur man klassar den säkerhetsmässigt uh, och så vidare. Så det, det är det här som det har kretsat kring när vi har pratat om de här kommunerna som Datainspektionen har granskat. Um, och en viktig del i det här har varit känsliga personuppgifter. Och mig veteligen så är det ingen som riktigt vågat ta i det, åtminstone inte av de här stora, än. Därför att det är, det är förknippat med sådana stränga krav på datasäkerhet, som man vill undvika känsliga uppgifter. Men då måste man ju bestämma sig för vad som egentligen är känsliga uppgifter. Och det här är inte särskilt lätt. Hur många här inne jobbar med formativa bedömningar till exempel? Ja, är det är tillräckligt många händer för att många av er ska göra det. Eh, är det känsliga uppgifter? Ja, här ser man lite olika på det. Vissa tycker att nej, nej, det är bara ett omdöme. Det har ingenting med elevers hälsa eller eh, sexuella läggning eller fackföreningstillhörighet att göra. överhuvudtaget. Det är inga känsliga uppgifter alls. Eh, men det är inte jättesvårt att tänka sig in i en situation där omdömen, formativa omdömen av en viss individ över tid faktiskt kan avslöja en hel del om hälsotillståndet hos en individ. och Då blir det känsliga uppgifter. Och Då får man inte använda eller lagra den typen av information i de här standardupphandlade månlösningarna. Det här är någonting som man måste ha en diskussion om när man köper eller när man beställer systemet och implementerar det. Vad menar vi med känsliga uppgifter och var går gränsen för oss när vi gör, skriver formativa bedömningar och matar in i det här systemet? Sjukdomstillstånd till exempel. Det finns massa skol-IT-system eh, där man kan anmäla frånvaro ute i drift i Sverige. Eh, där, där man matar in i, i fältet eh, varför eleven i är frånvarande. Är förkyld eller magsjuka eller vad det kan vara för någonting. Eh, och de där systemen är ju tillverkade helt eh, utan att tänka på att den typen av information får man normalt inte hantera i sådana här system. Så att, lika vanligt som att de där systemen förekommer så, så är det någon skoladministrativ personal som står där och säger ”fast ni får inte fylla i det här fältet där det står anledning. Det finns där därför att vi inte visste bättre när vi beställde systemet.” Någon som känner igen sig? Ganska många? Ja. Um, och sen hela batteriet med sidoinformation. Om man arbetar brett med såna här informationsstöd så kommer det in massa annan information också än precis den man hade tänkt sig. Man kanske berättar varför man inte kunde lämna in den här inlämningsuppgiften och berätta någonting som är väldigt privat och som är väldigt känsligt. Och då kommer den informationen att komma med. Hur hanterar man en sån situation? Jag jobbar i Uppsala just nu och vi är jättestolta över att ha prövat ett superintressant system med platsoberoende nykterhetskontroller för personer som är i missbruksvården. Där man kan, och de personerna de, de Uh, är satta att regelbundet göra nykterhetskontroller. Uh, och, och, och då kan man göra den nykterhetskontrollen själv. Man kan blåsa en liten apparat och så fotar man sig själv med sin mobiltelefon samtidigt för att bevisa att det är, är liksom den personen som blåser. Uh, och en sak som man upptäckte där är att det dök upp massa information i de här bilderna som man egentligen inte var satt att hantera. Det här var ju någonting som är ett stöd för behandlingen av den här personen, men helt plötsligt så får man se massa andra saker som händer bakom som inte alls har med behandlingen att göra. Till exempel att personen som blåser också sitter vid ratten på en bil, men personen har inget körkort. Hur hanterar man den situationen? Det har ingenting med behandlingen av den här personen att göra, så informationen får formellt inte lagras i det här systemet, därför ändamålet är behandling. Det är inte ens säkert att man kan ta den informationen vidare till någon annan. Den här typen av sidinformation poppar upp överallt i våra system och man måste fundera över hur man ska hantera den. Det kan man, liksom, ja, man kan göra det i efterhand, men det blir jobbigare. Um. Och så kommunal verksamhet på det här. Alla skolor är inte kommunala, det är jag jätteväl medveten om. Men tillräckligt många är kommunala för att det ska vara intressant att prata om vilken miljö kommuner utgör. Uh, och, och jag som jobbar i en kommun tycker att det är otroligt spännande miljö men det är det just därför att det är också så svårt och utmanande. Därför att kommuner är en alltså diverse handel utan dess like som har massa olika typer av ansvarsområden. allt ifrån brandförsvar till socialomsorg till skola och så vidare. Uh, och det inkluderar massa olika typer av myndigheter. Olika nämnder som har olika ansvarsområden. Kommunal verksamhet berör också väldigt många olika typer av intressenter. Medborgare, elever, anställda, olika typer av sakägare, besökare och så vidare. Och I de här situationerna så är man oftast inte kund, även om en del kommuner använder det begreppet och gillar det begreppet. så är Man, inte kund. För man kan inte välja sin kommun. Man kan inte välja om man är elev i en kommunal skola, Att, nej, men jag väljer en annan kommunal skola därför att jag inte gillar det här systemet. Man har liksom inte den möjligheten att påverka som en kund har normalt. Så man är inte kunder. Ehm. Och man kanske inte tänker på det, men kommuner är enormt stora IT-användare. En stor del av det kommuner gör är informationshantering som vi, trots att kommuner ibland ligger efter, hanterar med IT-system. Det är massa olika IT-system med mängder av komplicerade interaktioner. Och en hel del av de här har molnkoppling. Och I den här situationen så är det utmanande för de som utför det här, som hjälper till att beställa systemen, som hjälper till att beställa, bestämma hur systemet ska se ut. Att förstå vem kan man ta hjälp av i de här situationerna? För de som kan det här bäst det är oftast leverantörerna. Men de kanske inte alltid är bäst att fråga om man frågar lever ni upp till PUL. Det är inte alltid som de är jättepigga på att svara på det på ett bra sätt. Då. Så sammanfattningsvis när det gäller kommuner är att det här är ett extremt utmanande miljö att arbeta i från ett personuppgiftsperspektiv. Så personuppgiftsansvariga har en enorm utmaning men också de som är ombud och satt, satt att jobba med det här. Det kan vara en, en liten förklaring till ungefär hur det ser ut. Då. Så att den här tekniska och regulatoriska kompetensen som krävs för att göra ett bra jobb här, den är svår att få tag på. Och Det här är bara en liten kort... Äh, äh, saker som jag har mött äh, som dyker upp när man pratar med leverantörer äh, så kan man ibland se att folk ifrågasätter vad som är en personuppgift eller inte. Och Det här är något som man egentligen inte behöver fundera så mycket på. Därför allt, precis allt, som går att koppla till en individ hur obetydligt det än är, är en personuppgift i lagens mening. Precis allt. Och Det omfattar i princip allt som finns i hela systemet. Så att det, det, Man behöver inte fundera på om det är personuppgifter eller inte. Är, är det någonting så är det en personuppgift. Ganska ofta så möter man, kanske inte i de här tydliga skolmålsituationerna, men ganska ofta så, så möter man företag som säger att vi hanterar informationen anonymt så att pulan angår inte oss, det är ingen fara, det är inga personuppgifter. Vi har något trolleri för oss, matematiskt trolleri här som gör att det är anonymt. Och, och, och då ska man veta att vad betyder egentligen anonymt? För, för anonymt, då, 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 är det anonymt så, så gäller det inte personuppgiftslagen. Det är inget problem med det. Men ska det vara anonymt, då ska det helt sakna namn. Totalt, helt sakna namn. Det räcker inte med att, att information har ett namn, men jag förstår inte vad det betyder. Så använder de flesta leverantörer begreppet anonymt. Det, det ska inte ha något namn överhuvudtaget. Då är det anonymt. I alla andra situationer så är det, så är det ja, vad säger man då, nymt. Det är bara det att det är svårt att få reda på den fysiska köttiga identiteten bakom det där konstiga namnet. Och Sen har jag också stött på den här saken. att Vi är godkända av Datainspektionen. Eller jag hörde från vårt personuppgiftsombud exemplet. Nej, men Datainspektionen har gjort ett undantag för oss. Det kan man också höra. Och det kan jag säga, det händer inte. Uh, datainspektionen godkänner ingen. Datainspektionen gör granskningar och ibland så har de anledning att klandra användning av personuppgifter eller uh, personuppgiftsansvariga. Det är det enda de gör. Så Ingenting är godkänt av Datainspektionen. Ever. Någonsin. Uh, och det betyder ju också teoretiskt att det som man har granskat och funnit icke klandringsvärt, är det kan granskas igen om anledning dyker upp. Och Det är viktigt att komma ihåg. Så För att lyckas med det här så krävs det en väldigt nära samverkan mellan teknisk, och regulatorisk och verksamhetsspecifik kompetens. Alla de tre komponenterna måste finnas på plats, annars är man helt körd. Och det är en jättestor utmaning, men det finns inga som helst genvägar fram till det. Så, då är jag beredd att runda av. Och Jag tänkte runda av med frågan som finns i rubriken för det här spåret. Då. Är skolan redo för molnet från ett integritetsperspektiv. Och det första som jag kan konstatera då, det är helt enkelt att det här är ju inget val som frågan antyder. Eh, molnet är redan här. Det här är ett faktum som vi måste förhålla oss till. Eh, men om man nu använder sig av molntjänsten eller när man gör det så accentueras behoven av att hantera personuppgifterna på ett korrekt sätt. Därför kraven på pappersexercis ökar. Men i princip så är det samma saker som man skulle ha gjort även utan molnet. Så, tack för mig. Det kanske finns någon som vill kasta sig över dig och ställa en snabb fråga. Du ska någon annanstans, det vet jag. Yeah. Men vi ger möjligheten i alla fall för någon, publiken. Någon, en, någon fråga hinner vi Ja, det var helt solklart. Ja, det var ja. fantastiskt. Jag konstaterar i alla fall att det du kom fram till det var att skolan redan är, liksom alltid har varit, redo för molnet. De har gjort det hela tiden. Bättre eller sämre? Är måste jag svara på den frågan? Ja, det måste du. Ja, Okej, okay. men du, nej, nej, kan jag säga. Därför att det som man borde ha gjort och som molnet sätter fingret på att man nu måste göra, det har väldigt få gjort. Så de har egentligen inte gjort hemläxan innan de blev digitala? Är det det du säger? Alltså, digital, skolan är ju digital sen länge. Ja, men... Kanske inte tillräckligt mycket för att vi ska vara nöjda, men vi lever ju ändå i en digital värld och, och där mm. finns det saker att önska Men på om många vi ställer frågan här då? Men innan skolan ens, alltså I skolans hantering av personuppgifter ja. så har den aldrig varit god nog innan ens vi börjar prata om måltjänster. Det kan finnas exempel där det har varit gott nog. Men mm. överlag så har det funnits anledning att ifrågasätta det. Men man har inte riktigt gjort det därför att man inte suttit i den situationen att man måste lägga över ansvaret på någon annan. Och I den situationen så blir det väldigt tydligt att man kanske inte har gjort den hemläxan. Mm. Ja, det tror jag. Så ja. Skulle man gå in och granska, och det här är inte bara skolor, det här är ju offentlig förvaltning överhuvudtaget och hanteringen av personuppgifter. Det, det är ett... Ja, Utmanande miljö att jobba i. Mm. Så, är det. Så är det. Stort tack, Markus. Du har gjort vår förmiddag förgyllt. Tack.